Mina damer och mina herrar, på den här YouTube-kanalen har vi lagat väldigt mycket mat. Vi har lagat nyttiga recept, vi har lagat onyttiga recept, vi har lagat lite konstiga recept. Men idag så ska vi bege oss långt utanför Sverige och långt utanför vårt comfort zone. För jag satt och tänkte så här: vad äter man i Mozambique? Vad äter man i Australien? Vad äter man i Zimbabwe? Det, mina damer och herrar, ska vi ta reda på idag. När vi ska äta annorlunda kött från hela världen. Och sen så ska vi också testa världens dyraste kött. Här har vi, mina damer och herrar, världens dyraste kött. Vi har ett halvt kilo utav A5 plus Wagyu. Vi snackar 5000 kronor kilot. Det kommer smaka smör förmodligen och väldigt gott. Så nu så ska vi åka på lite av en kulinarisk åktur över hela världen där vi ska äta väldigt annorlunda köttbitar. Ajalla. Mina damer och herrar, idag ska vi göra något jävligt sjukt. Vi är i Täby. Vi ska åka till något som heter Köttfabriken. Och det är för att här ska vi hämta kamelkött. Vi ska hämta krokodilkött. Alltså idag ska äta ett safari. Så vi ska gå in här nu på Köttfabriken i Täby där de säljer såna här konstiga grejer. Och så ska vi testa hur det känns att äta ett safari. Ja, jalla. Alltså en sak måste jag göra väldigt tydligt. Jag äter kött till frukost. Sen äter jag kött till lunch. Och sen äter jag kött till middag. Så när jag är här i köttfabriken i Täby, då känner jag känslor. Det kicklas lite här och var. Och nu så ska de visa oss någonting som vi ska smaka då. För jag sa till er att vi ska äta safari, okej? Okay? Och vi ska ha en otrolig man här med fint hår som ska berätta om det. Men inte nog med det. Förra gången vi åt världens dyraste kött, trodde vi. Vi blev hasslade. Det var kött för 4000 kronor per kilo. Idag ser vi en lax upp 5000 kronor per kilo istället. Men först ut ska vi på safari. Berätta. Det är lite olika detaljer här i från Afrika, Australien. Börjar med lite kamelytterfilé. Vi har lite zebrastek. Smakar lite som häst. Lite sötare än vanligt nötkött. Fruktansvärt gott. Strutsmedaljonger. Alltså medaljonger, är det liksom punkkulor? Nej, tyvärr. Vi kan fixa det till nästa gång. En medaljong heter den för att den är rund. Så det är om man tar oxfilé så oxfilé medaljonger så är det en rund bit. Sen från Australien då, lite kängru. Sen har vi från Sydafrika här då, krokodilen. det här är inte friskt. Är det helt lagligt där? Det är lagligt. Det är odlad krokodil. Smaken, den går lite som kyckling. Så det är också bara så här, krydda upp den som ni skulle krydda kyckling. Det är safarilådan det här, finns att beställa online. För den som är lite wild and crazy. Men vi ska till köket strax och tillaga allt det här. Då ska jag berätta för er hur strutsmedaljongens smakar. För jag tror inte ni vet det. Men vi har ju också en väldigt, väldigt, väldigt dyr bit kött som vi också ska ta med oss. Som jag förstår. Kan inte du berätta om den när vi ändå är igång? Kagoshima Wagyu från Japan. Vad är det som gör den här så jävla dyr? Det är en speciell koras. Distrikt Kagoshima. Klassifiering A5+. Som ni ser. Fantastiskt fin. Så det kommer bli en kulinarisk åktur i den här YouTube-videon. Som ingen någonsin har skådat. Det kommer bli helt otroligt. Så vi ska packa ihop våra grejer här. Och bege oss mot kontor. Jag kommer länka köttfabriken i beskrivningen. Det är inte så jävla dyrt eller? Så kolla i länken i beskrivningen. Nu åker vi mot kontoret. Bra. Då tar vi med oss djuren. Och så drar vi. Det är jävla sjukt. Okej, så vi har med oss alla våra konstiga köttbitar här. Och jag tänker att vi ska börja med den här krokodilskärten. Det här känns ju lite som en fisk. Jag har faktiskt tagit fram lite information om varje måltid. Så att det känns som att vi vet vad vi håller på med. Här har vi alltså krokodil. Och sen här har vi också känguru. Och mat har ju en lång historia i Australien. Bushfood som känguru, emu och krokodil har varit en hörnsten av australiensisk mat sedan tidernas början. Och det är det än idag. Kängurukött hittar man i nästan alla mataffärer. Och det är dessutom billigare än nötkött. Och jag vet att vissa av de här grejerna kan man hitta lite överallt. Alltså det finns vissa ICA-butiker som säljer så väldigt mycket av sånt här. Till exempel strutsmedaljonger och allt vad det är. Men vi behöver ju heller inte äta allt, för vi ska äta så mycket idag. Men det påminner lite om vitfisk det här. Jag tar en klick smör ner i stekpannan. Och det enda jag vet, det är att man vill att de ska ha en stekgrad på 60 grader. Så jag har köpt en sån här termometer så vi kan liksom kolla viben. Men jag tycker att vi bara kör av en liten stripp så här. Här, mina damer och herrar. Krokodilsvans. Rätt ner. Och så kan vi krydda den med lite salt. Och sen kan vi ta lite kanske lökpulver, varför inte? Nu vänder man bara på att krokodilsvansen ska bli klar. Undrar om det här är farligt. Jobbigt att få krokodilsalmonella. Det luktar kyckling, säger Kevin. Vi börjar få lite färg nu ändå. Okej, det börjar ta sig här. Vi ska kolla på den här grejen. Jag har aldrig använt den här förut.
Ja, men vi ska kolla vad stekgraden är nu. Okej, vi ligger runt 70. Här har vi alltså, mina damer och herrar, krokodilsvans. Det luktar som kyckling. Det, eller jag vet inte vad det luktar som. Nu har det blivit dags att smaka. Jag ger er en specialitet från Australien. Det, någonting som äts väldigt mycket i Australien är krokodilsvans. Okay. Och även känguru, men det kommer vi till sen. Så jag vill att ni tar varsin bit. Känns det bra? Är ni rädda? Jag är lite orolig, ska inte ljuga. Det luktar kyckling nästan. Mm. Det luktar gott. Lax, kyckling. Ja, skål. Skål. Lite märklig konsistens, men gott. Mm. Lite tuggmotstånd, men ändå gott liksom. Det smakar så som jag föreställde mig att en krokodilsvans skulle smaka. Mm. Vet inte om det är någonting jag skulle så här, kanske göra igen. Tanken av att det just är en krokodilsvans gör en lite så. Ja, om någon hade bara hört smaka den här kycklingen, den senaste modellen från svenska gårdar. Då hade bara dunder. Det är lite tasteless ändå. Ja, det är också, vi är inte kryddat så mycket för att vi vill, att, vi vill ha smaken. Det är real thing. Berätta, Hampus, det ser ut som att du vill säga något. Men vad kallar man en alligator som har käkat upp en GPS? Jag vet exakt vad det kallas. Vadå? Navigator. Exakt. Kul! Boråsskämten kommer tillbaka sen. Vi ska gå vidare med en annan delikatess från just Australien. Men det här är alltså känguru. Kryddar de lite med lökpulver, lite paprikapulver och lite vitlökspulver. Sen lite salt kanske. Lite känguru. Och även den här ska ju vara 60 grader. Det är väldigt mjukt det här köttet. Okej, vi börjar bli redo. Så vi dubbelkollar tempen. Och vi ligger runt, ja, men runt 60. Det är bra. Vi kollar hur det ser ut på insidan. Där har ni. Det är ett väldigt blodigt kött det här. Grabbar! Det är dags att äta känguru strip loin steak. Även det här, mina kära vänner, är en australiensisk delikatess. Mm-hmm. Här är lite mer medium rare, här är lite mer medium. Mm. 60 grader känguru. 60 grader känguru. Spännande. Ja, det är det här. Har du något skämt eller? Vilket djur ska man rådfråga innan man köper ett par kängor? En känguru. Exakt. Jävla king. Nu kör vi. Jag ska vara ärlig, jag vill inte svälja det här. Mm, det här var inte lika bra. Nej. Det var lite studsigt. Som en känguru eller? Ja, har du tagit på dig skämt i byxorna idag? Ja. Ja, nej. Nej, ingen höjdare, tyvärr. Men shoutout till Australien och Alexander Volkanovski, vem är som det? Double champ. Okej, okay, vi går vidare. Nu har det blivit dags för kamel ytterfilé. Ajalla. Vi går vidare i safarilådan. Och där nu blir vi högtid för kamel ytterfilé. Påminner lite om en entrecôte i liksom hur den ser ut. Lite salt, kanske lite paprika, lite vitlök. Det kameler står ju fett i pucken har jag läst. Och det är därför man använder kamelfett i mycket i Mellanöstern till typ grytor och sånt. För det ska tydligen vara jävligt bra. Den här grejen, den har lite så man kan välja vilket djur man ska laga. Problemet är att jag har varken kamel, känguru eller struts på den här. Men jag tänker att vi tar kossa eller beef. Det här känns ju som beef. Känns väldigt fettigt. Grabbar, vi ska flyga vidare nu. Vi ska bege oss mot Mellanöstern och Afrika, för där är det väldigt vanligt att man äter kamel. Och kamel ytterfilé. Jag tror att det känns lite när jag lagat det som att det påminner om typ entrecôte-aktigt. Varsågod att ta varsin bit. Tror du missa. Okej, smaklig spis. Alltså av allt vi har gjort så var ju det här bäst. Ja. Nej, jag kan inte hålla med, tror jag. Är det så? Jag får lite vällningar. Varför? Det är bara något att det är en kamel. Ja. Det är nog det. Och sitter i psyket. Ja. Har du något kamelskämt eller? Ja. Vilket djur framkallar elektricitet genom hårvård? Ja, berätta. Kamelen. Kamel. Eller kam och el, det är väl en kamel. Okej, ja. Alltså, inget av det har ju varit supergott. Nej. Alltså, jag kommer inte här, rekommendera någon att käka kamel inom närmsta. Det blir inte kamel på rishi här. Nej. Kanske om man typ åker till något land där det är någon som kan laga det. Vi kanske lagar fel, jag vet inte. Okej, vi går vidare till zebrastek. Och spontant så känns det här som ett ganska mört kött. Kör lite salt, lite paprika och lite vitlökspulver. Och så i med zebra.
Och vad vet vi om zebra? Jo, det ska jag berätta för er. Människan har ätit zebra i tusentals år. De ätit oftast i länder som Namibia, Zambia och Mozambik, där det till och med är klassat som en delikatess. Så idag vi ska äta liksom det de kanske äter där på nyårsafton och sånt. Om den här videon, om den får 10 000 likes, nej, 15 000 likes, så kommer vi åka till någon av länderna där de gör den här maten. Och så kommer vi äta den där på plats på någon så här konstig marknad som Gordon Ramsay. Så tryck på like. Om ni vill se oss åka på kulinariska äventyr. Jag, Kevin och Hamboos. Okej, okay, den börjar ta sig. Okej, okay, vi är runt 60 nu. Grabbar! Jag välkomnar er att smaka zebra ytterfilé. Någonting man äter i Namibia, Zambia och Mozambik där det räknas som en delikatess. Kevin ska dra ett zebraskämt. Kevin, varsågod. Av alla dessa djur, vilket djur tror du har bäst syn? Åh, zebra! Jävla, don't quit your day job. Gå tillbaka där. Okej, okay, är vi redo? Yes. Och du mår bra, Abus? Jag mår bra. Efter vad fan åt vi nyss? Kamel. Kamel. Okej, okay, skål. Nu skärrad. Det kom någon kort. Några sekunder. Jag vågar inte svälja där. Det är lite läskigt tycker jag. Men det smakar som en rumpstek typ. Ja. Flank. Alltså det var ingenting crazy. Nej, en liksom spetsryggbiff typ. Ja, nu har vi två grejer kvar. Vi har strutsmedaljonger och sen har vi världens... det här är ju det vi längtar till. Allt det här är bara förband. Okej, okay. Struts... Morabos. Strutsmedaljonger och sen kör vi Wagyu. Ayala. Nu har vi kommit till strutsmedaljong. Där har vi den, som en patty. Vi saltar den, lite kryddor. Lite vitlökspulver. Och struts är ju en fågel. Så jag antar att vi ska välja fågel, chicken, eller lite bird, turkey kanske. Strutsmedaljong, mina damer och herrar. Jaha, vad vet vi om struts då? Strutskött är rött, mört, nyttigt och till utseendet liknar det nötkött, men utan insprängt fett. Köttets egenskaper gör att det är lämpligt att marinera eftersom att det är magert och det går utmärkt att frysa. Jag tycker det är intressant att det finns liksom så här vanliga affärer, typ jag vet att Ica... Om det är vi tekniska, är kända för att alltid ha någon så här huggorm och känguru och grejer. Alltså det, är så här, det har varit deras grej väldigt länge. Jag läste någon artikel också om att någon Ica i någon håla någonstans där. Vi säljer mer kamel än någonsin. Det är spännande och lite obehagligt. Vad fan har ni på med? Ät vanlig mat. Bella ciao, bella. Det jag egentligen bara vill äta det är det här. Det här med de där. A+. Från Kagoshima, Japan. Ingrid. Rekommendation är 60 grader för denna detalj. Nu står det 60, det här, den är helt deli. Den har också bytt till hamburgare, vi ska vara på chicken för fan. Nu blev det turkey. Mina damer och herrar, vi har uppnått 60 grader på strutsen. Och då blir vi dags. Här har ni, strutsmedaljong. Grabbar, jag ger er. Har ni sett den här? Ni, ni. Mip, mip. Det är en struts. Mm-hmm. Det är det här. Ja, Hampus hypat upp det här för mig också. Sagt ja, att det ska farsan säger att det ska vara riktigt bra. Har du brukar din farsa äta struts? Ja, han har gjort det en gång innan. Aha. Ja, och då sa han att det var fantastiskt. Är det så? Då har du något strutsskämt eller? Ja. Vilket djur är en dålig glassförsäljare? Vad är det? Strutsen. Strutsen. Det här är en stand-up från Borås. Struts samma grabbar, nu äter vi. Ja. Okej, skål. Ajalla. Tankar, funderingar? Får ta ett snack med farsan. Kan vi också vara att jag inte vet hur man lagar det här. Men jag gör mitt bästa. 60 grader är på gärslet. Och det, allt det här har varit skitkul. Men jag tycker vi lämnar safari-djuren i fred. För nu har vi kommit till varför vi är här egentligen. Världens finaste kött. A5 plus. Oxfilé. Näck nu emo. Det här ska bli gott. Ajalla! Mina damer och herrar, vi har kommit till sanningens ögonblick. Den finaste köttbiten i världen. A5 plus. Wagyu. Och ni som såg förra videon där vi åt kött som kostar 1000 kronor mindre per kilo. Ni kommer säkert ihåg att då berättade ju han på AG att det här är kossor som blir väldigt, väldigt väl omhändertagna. De får liksom ett bra liv. Folk som tar hand om dem. Jag tror vissa kossor i den här staden i Japan lyssnar också mycket på Då är vi igång, Sveriges enda talkshow. Så jag kan rekommendera att ni också gör det om ni vill ha ett fint och rikt liv. Med det sagt. Så är det nu dags. Och jag kan säga så här, jag äter mycket kött. Jag går ju på en slags köttdiet. Så jag livnär ju mig mer eller mindre på det här. Och det jag har lärt mig det är att det finns bra kött, sen finns det bra kött, sen finns det Wagyu och sen finns det Wagyu A5 plus från någon stad i Japan. Ingen smör, ingen salt,
bara värme och smaken av smöret från fettet på insidan som har bildats när de här kossorna har betat på en åker där de spelar ljuvlig musik, en kvinna på en harpa spelar så ding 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 ding. Det är liksom det är en helt annan nivå av njutning som du inte kan få någon annanstans. Nu kör ni båda två bara rätt av. Åh, den är så mjuk. Det är så mört det här. Jag tror inte ni förstår alltså. Har vi inga såna? Ska vi ge den här köttbiten lite verktyg som den förtjänar? Om 2 minuter. Då är det dags. A5 plus. Protein. Då tar vi allt det här fettet ska få. Jag är lite nervös. Åh, herregud. Aha, tror du jag skulle hämta de andra? Nej, det här är bara till mig, för du är dum. Jag skojar. Grabbar! Alltså, när jag skär, jag använder ingen, jag behöver inte använda något motstånd överhuvudtaget. Nu är de här väldigt, väldigt rare. Mm-hmm. Jag ska kolla. Jag tar inte, den här kniven är först och främst sämst. Det är någon billig kniv bara. Jag tar inte ens i. Och jag är inte ens stark. Varsågod. Varsågod. Kevin. Varsågod. Grabbar, det finaste köttet man kan köpa för pengar i Sverige. Det finns en till som är dyrare som vi inte kunde hitta. Den kostar 14 lax. De hade inte fått in den. Men vi ska kanske göra en video med den också. Om ni vill, kommentera den nere. Skål. Cheers. Oh, berätta grabbar. Vad säger du Hampus? Vad känner ni när ni äter det? Jag har kvällningar utav A5+. Jag känner att de smälter. Det är sjukt. Och de bara blir ett med kroppen. Med själen. Själen. Jag fattar inte. Vad hemligheten är. Alltså jag fattar att de liksom masserar de här kossorna och sånt. Jag har inte använt något smör, ingen krydda, ingenting. Det här är straight from the source. Så, vad har vi lärt oss? De här safari-grejerna var fett skumma. Och ingenting vi kommer att äta igen förmodligen. Vad känner ni då? Vad tar ni mer från dagens video? Den här var brutal. Och sen Hampus skämt också tyckte jag. Klass för sig. Ja, det var helt nya skämt. Jag har aldrig hört dem förut faktiskt. Okej grabbar, nu ska jag ta en sista tugga. Sen ska jag gå och bajsa. Tack för att ni kollade på den här videon. Tack så mycket Köttfabriken i Täby som gjorde det här möjligt. Tack för att ni har kollat. Prenumerera på kanalen. Skriv där nere vad ni vill att vi ska laga nästa gång. Ska vi kanske jaga rätt på det där köttet för 14 lax? Vad vet jag. Prenumerera på kanalen. Ses nästa gång. Aj alla. Nu kommer lite bonusinnehåll. Här mina damer och herrar har vi någonting som heter Damn Hot Sauce Voodoo Reaper. Vad sa du? 1,2 miljoner Scoville. 2 miljoner, vad var det för att? 1 250 000 Scoville. Det är alltså hur stark den här är. Mm. Och enligt mina matematiska beräkningar 1 200 000, ja, det kommer ryka ur arslet när man äter det. Så jag kommer, vart ska jag lägga det? Nej, men gör en liten dipp där. Okej. Okay. Här jag har Kevin och jag har Nadji. Nadji är från Algeriet och du är från Bangkok, Thailand. Ingen av er är främlingar till kryddstark mat. Jag är vitrysk iraker, det är riktigt bluff. Jag gillar bara plain ass wagyu. Varsågoda och doppa världens dyraste kött i världens starkaste sås. Håller du alltså stark mat bra? Nej. Inte jag heller. Jag må vara thai men jag är en skandinavisk smakökare. Okay. Men det där är för mycket eller? Det är skitbra eller? Bra. Skål, brorsan. Alltså jag ska inte försöka. Om jag äter chilinötter, det är ont i mitt ärsle. Jävlar, det händer ingenting. Jag trodde vi skulle börja ryka ur öronen eller något. Men nu börjar den prata med mig. Vad säger jävlar, du? Okej, så illa var det faktiskt inte. Okej, men kan du doppa det lite? Nej, du måste inte om du inte vill. Du nej, måste men välja. Alltså, det, jag känner bara en liten hetta, men jag känner ingen. Så om jag är så här, menar du att du hade käkat den här? Med tanke på hur jag känner nu, men det kanske kickar sen. Okej, men du upp till det. Jag lägger den här. Nej, det är lugnt. Det är alltid, alltid från frivilliga. Ingen måste någonting här. Men Nadja, han har problem. Han kanske ska prata med någon. Han fortsätter doppa. En liten till. Ja. Jag sa det var lite antiklimax. Jag trodde ni skulle spränga sig grejer. Jag är lite besviken. Ja. Okej, nu. Ja. Okej, nej, det är lugnt. Det är lugnt. Okej, det var starkt. Okej, jalla, vi hörs. Hej då.